Hej! Idag tänkte vi kika på den här torrdräkten, Ursut MPS. Riktig klassiker skulle jag vilja säga bland motionärer. Väldigt smidig för surfski paddling, kajak paddling. Men används faktiskt även inom skridskoåkning som en extra säkerhetsgrej, fiskare. Men extremt lätt, väldigt smidig, väldigt avskalad och ren. Alltså Jessica, har du några sån här första intryck som du har fått av den här dräkten? Men just det första när man sätter på sig den är otroligt smidig att både få på och av. Och lättheten gör ju att den känns knappt på kroppen när man har den. Om vi kikar lite på materialet på den här dräkten då. Det här är tre lagers membran från Gore-Tex. Extremt tunn får man säga, men det som egentligen är största skillnaden det är den här tunna ytterskiktet. Om man kikar nära på den här dräkten så ser man hur membranet faktiskt skiner igenom lite. Man ser små silvertrådar som ligger där bakom. Dräkten blir inte riktigt lika slitstark. Så vi rekommenderar ju paddlare att kanske ha på sig ett par utanpåliggande shorts för att skydda den lite extra just när man sitter och nöter länge så. Men annars går det inte komma ifrån att det här är ju som att ha på sig, jag tänkte säga ingenting, men det är inte långt ifrån. Det här är ju lättare och smidigare än det tunnaste Gore-Tex-plagget man har i garderoben för att sticka ut på en hike eller något sånt. Så att går vi in på dragkedjedetaljer så det är inte jättemycket detaljer på den här medvetet. Så att du har i princip dragkedjan som slutar i en neoprenmudd. Och neoprenmudden skyddar lite. När du har en dragkedja som går hela vägen upp i halsen så är det jätteskönt att ha något som är lite mjukt och skydda bakom dragkedjan. Så att, men inga fickor, inga extra tejpningar, så maximal andning. Så att man verkligen kan få ut den här extra vattenångan när man jobbar ordentligt i kajaken. Kikar man annars på muddar, då en rejäl neoprenmudd. Och i fötterna så är det samma material rakt igenom, men lite förstärkning på fotsulan. En annan del som är väldigt skön är att ha som ett resårband här bak som drar ihop tyget lite så att det inte blir så pulsigt där bak när man sitter ner. Det är väldigt skönt. Och sen så tar den otroligt lite utrymme i packningen. Man får med den överallt. Okej, om vi gör en liten sammanfattning av Ursut MPS då. Vi ser att det är en härlig dräkt för dig som verkligen vill ha den här smidiga dräkten och ut och motionera i. Men funkar jättebra även för dig som ska ut och åka skridskor på vintern och vill ha den här extra tryggheten. För dig som fiskar, för dig som seglar och ska ut i havs. Så att den har ju många användningsområden. Lätt och smidig, men tänk på att skydda den lite extra beroende på vad du ska göra med dräkten. Paddling, absolut. Dra på ett par shorts.